Hej på er! Filmar med mobilen just nu, så det är lite, kommer att bli lite sämre kvalitet på det här klippet. Lite fladdrigare och annat. Jag håller på att sätta upp John Deere-motorn och då tänkte jag att vi skulle gå igenom, bara kika lite på det här med nollningen, hur man nollar de här. Kan vara kul att veta. Normalt sett, nu hänger motorn på sniskan i motorstativet, så att normalt sett så kan du låsa med sprint i svänghjulet. Ja, det blir nog på den här sidan förresten, nu hänger jag upp och ner. Men då tar man den en lucka och sen sätter i en sprint där så nollar du veven. Och i det här fallet ska ju veven stå med krysskilen neråt. Många har ju uppåt normalt sett. Jag vet inte varför John Deere har det. Det här är ju samma princip på, det här är en fyrcylindrig John Deere-motor och det är samma princip på sexorna. John Deere har ju ett jättefint verktyg. Det är som ett blad med en klyka på som du ska sätta över veven här. Men tanken är ju att vi ska kunna göra det här, min hela tanke med att jag vill visa hur man kan göra utan massor med fina specialverktyg. Och då tänkte jag, vad kan alla ha hemma som håller på och skruvar? Jo, bågfiskblad, det har ju alla hemma. Och tanken är ju nu att den här klykan som man sätter här på, den centrerar en pinne på veven så att den blir centrerad. Och sen ska man dra den mot nolllinjerna här, sträckorna. Så jag tänker att vi gör så här. Vi tar bågfiskbladet. Där ser ni en markering där. Och nu centrerar vi över. Det här är balansaxeln. Ena balansaxeln. Den andra sitter där uppe. Vi börjar med dem då. Och sätter veven. Och centrum över veven. Centrum över balansaxeln. Och då ser vi att det där nollningsstrecket går kant i kant med den. Och så gör vi likadant här. Nu vet jag här. För jag har ju nolla balansaxlarna. Så jag vet ju att de stämmer. Sen har jag lämnat kammen lite förskjuten med ett kugg för ni ska kunna se hur lätt det är att se om någonting är fel. Där har vi kammen sen då. Då ska vi lägga den där över centrum och centrum. Och då ser vi att den där felar ju med ett helt kugg. Så du behöver inte ha en massa fina lyxverktyg och grejer utan det går att lösa i alla fall. Det här har jag bara skruvat dit för hand lite lätt. Så det här släpper vi. Kan vi se om jag kan flytta den här nu. Medan vi håller på här, det är inte, se om det går. Jag har även kört runt oljepumpen så jag oljar hela, nu skulle jag haft handskar på mig. Se om det går med en hand. Så. Lägger vi ner den. Så ska vi dra den här ungefär ett kugg då. Svårt att uppskatta nu. Där kanske. Så kör vi upp den här igen. Ja, det här var kanske rätt. Så, och innan vi skruvar dit den då ska vi bara dubbelkolla här nu. Då lägger vi den där över centrum där och centrum där. Uppåt ungefär. Så, och då har vi nollpunkten i linje. Så enkelt är det. Gilla gärna den här videon om ni tyckte det var intressant så det hjälper kanalen. Tack för att ni tittade. Ha det bra allihopa så hörs vi i nästa klipp. Hej! Ja, jag kom på det nu. Jag avslutar videon lite snabbt. Jag kom på det. Jag slängde upp bränslepumpen också. Den kommer vi kolla hur man nollar lite senare sen. Men, eller finjusterar rättare sagt. Vi ska ju nolla den här nu ut med veven. Men som ni ser här så har vi lite olika nummer. 4 har vi ett streck. Har vi mer? Där ska vi se. Jag får lite. 3 så har vi ett streck. 6 så har vi ett streck. Det här är för att den här går att ha till 4-cylindriga, 6-cylindriga och 3-cylindriga. Och då ska man nolla pumpen olika för det. Vi ska se nu om jag ska dra ut den här lite grann här. För att jag vet att han sitter lite fel än så länge. Ska vi skruva den här något. Så någonting. Ska vi se. Trär vi på den krysskil där som ska i. Ska vi bara se så han kommer rätt där. Där någonstans va? Eller? Lite till kanske. Det var svårt med en hand nu. Där. Nu ska vi se om vi har den också nollad. Då ska vi se. Över centrum och centrum. Oj. Nu. Centrum och. Centrum. Centrum. Ja, han är ju nollad där. Det är svårt att se. Det är så svårt nu när det här bladet sticker ut lite. Där håller jag mitt för. Där. Vad svårt det här var.
Och så ska jag vara mitt förbladet här. Ja, den där är ju nollad. Skulle han vara fel, skulle han fela mycket, mycket mer. Nej, så är det. Men då får jag tacka en gång för att ni tittade. Ha det så bra allihopa. Hej på er.